Jag kände väl att den här storyn hade egentligen allt som gör en bra berättelse. Här kan vi hitta tre stycken svenskar som kastas in i en verklighet som är helt surrealistisk. Och jag kommer ner och följer dem under en vecka där allt kan hända och allt verkligen händer. Fick jag höra talas om de här två pojkarna som hade förväxlats på grund av att de inte var märkta, för man märkte inte barnen på den här tiden. Och barnmorskan, hon bar in barnen två och två till mödrarna vid amningen. Och när det här hade hänt så tänkte jag att det måste ju rimligen ha skett fler gånger. Och tänk dig själv, två byar bara några kilometer emellan och där alla går omkring och undrar om de fått med sig rätt barn hem. Vi trodde vi skulle följa Håkan Juholt om Afghanistanpolitiken, men det visade sig att vi skulle vara med om en partiledares födelse. När vi sen förstod att Håkan Juholt skulle bli partiledare i Socialdemokraterna, då var det otroligt spännande att lyssna tillbaka på de här gamla banden med intervjuerna, för plötsligt så betydde det han sa något helt annat. Vi ska presentera motiveringarna för årets berättare. Jag heter Susanne Hobom och jag är numera frilansjournalist. Nominerad är Anders Bengtsson för i tidningen Offside, för reportaget You Must Win. Och motiveringen lyder: för en berättelse om ett av världens fattigaste länder som sätter sitt framtidshopp till en svensk fotbollsspelare. Fotbollstränare. Jag heter Thomas Ramberg, Sveriges Radio. Nominerad är också Agneta Bernardsson för sin SVT-dokumentär Kapten Nemos barn. För sin skildring av hjärtslitande förväxlingar av nyfödda barn som får oss att undra hur många fler som har drabbats. Jag heter Rosa Holmström och är magasinsredaktör. Nominerade är Erik Hedtjärn och Amanda Glans, Tredje statsmakten, för P1-dokumentären Partiledaren. Motiveringen lyder: för att med journalistisk intuition och nyfikenhet ha tecknat ett unikt porträtt av Håkan Juholt och hans väg till makten. Då skulle jag vilja kalla upp juryns ordförande Jonas Bonnier och jurygruppens ordförande Magnus Karlsson från Smålandsposten upp på scen för att avslöja vinnaren. Vinnare av årets berättare är Erik Hedtjärn och Amanda Glans. Grattis. Vilken fullträff det här var. Ni gjorde ett långt program om Håkan Juholt innan han blir programledare. Var det tur eller skicklighet eller vad var det?
Jag tror att det var både och det var tur på väldigt många olika plan. För från början så var det liksom ett idiotprojekt att vi skulle springa runt i riksdagen i 3 månader och leta efter storslagna politiska personliga dramer. Och sen var det folk som sa ja till det på Sveriges Radio, på tredje statsmakten, Lasse Truedsson till exempel, som har jobbat med oss. Så det var ju väldigt mycket tur från början liksom. Och sen så blev ju verkligheten mycket mer spännande än vad vi hade kunnat gissa. Och det där dramat blev mycket större än vad vi hade kunnat tro. Men varför valde ni Juholt då? Det var väl en känsla av att Håkan skulle vara viktig i politiken. Mm. Och vi tänkte ju då främst på Afghanistan och vad det skulle kunna betyda för oppositionens roll och den politiken de la upp. Och sen så kändes han som en person som var tillräckligt öppen att få följa med. Och som vågade vara öppen. Han riskerade ju någonting, och det gjorde alla de som var med i vårt program. Att de riskerade att släppa in journalister i ett rum där politiska journalister inte brukar rota runt. Men vi fick göra det. Hur gjorde ni för att få honom att öppna upp? Vilka journalistiska knep använde ni? jag håller just nu på att göra ett program om en hypnosläkare som levde på 50-talet som spontant kunde hypnotisera folk. Och Amanda har ju lite den förmågan att folk bara är jävligt ärliga när hon sitter med dem och hon tittar på dem och frågar saker. Så jag vet inte. Vad gör du? Nej, men min tanke var att jag kan ingenting om politisk journalistik. Problemet när jag intervjuar en politiker är att jag slutar lyssna för att personen menar inte vad den säger. Nej. Så till exempel i det läget där Håkan Juholt gick ut i tv och satte hela den här stenen i rullningen så fick jag ju väldigt strikta order från Lasse, vår producent, att ställa honom mot väggen och ta reda på vad hans politiska agenda är. Jag kan inte göra det. Så jag tänkte, Håkan kommer inte svara vettigt på någon av mina frågor, men jag kan få en reaktion som kan visa mer än ett svar. För då hade folk börjat twittra om Håkan och så för jag det på tal. Och hans reaktion är ju, nej men de är galna, det kan inte vara sant. Och i de 3 sekunderna av genuin hänförelse över tanken på sig själv som partiledare så tycker jag att han visade sig. Du gör ett program om en hypnosläkare. Vad gör du just nu då? Jag gör ett program om kärlek som aldrig rostar och ormar som lyssnar med hjälp av käkbenen. Tack. Förlåt. Så fortsätter vi göra politiska dokumentärer. Grattis. Tack.